Hej och välkomna till finalen av Uppsala klimatvecka. Och vilken vecka! Vi har haft över 90 programpunkter och 50 små och stora aktörer som har bidragit på olika sätt. Och vilket viktigt och nödvändigt initiativ, eller hur? Ja, verkligen. Och egentligen ska ju såklart alla veckor vara klimatveckor. Så det här ska ju inte bara bli en höjdpunkt i minnenas arkiv, utan det här ska ju bli startskottet för långsiktig förändring. Och då vill jag passa på att tipsa om att den här sajten som den här sändningen ligger på, den kommer att leva kvar. Så här kommer det finnas en kunskapsbank och massa inspiration och verktyg för att underlätta omställningen. Kika in det. Vi ska alldeles strax ta oss ner till våra första spännande gäster och prata lite utmaningar men också möjligheter. Men först ska vi ge lite bakgrundsinformation. Vi svenskar lever ju på klimatkredit. Vi släpper ut tok för mycket växthusgaser. I genomsnitt så släpper varje svensk ut 8 ton koldioxidekvivalenter per person och år. Ja, och världssnittet ligger ungefär på 6,5 ton. Så Sverige ligger liksom under slutspelssträcket nu och där måste vi ju kravla oss upp ifrån, tycker jag. Och till 2050, då ska alla på planeten jorden leva på 1 ton per person och år. Så vi har ju en liten bit kvar, kan man säga. Ja, helt klart. Och de största utsläppen för Uppsalaborna då? Jo, på första plats så har vi transporterna. Och då är det transporterna till livsmedelsbutiken, till jobbet, till skolan och så vidare. På andra plats så har vi flygresorna. Och där är då flygresorna till solen på semestern. Och på tredje plats så har vi konsumtionen. Och där är det allt från tröjan till smartphonen och middagsmaten. Så vad är det viktigaste en Uppsalabo kan göra för att ställa om? Kul att du frågar. Jag har läst på. Det första och viktigaste man kan göra är att skippa de här långväga flygresorna. Och det fina är ju att de har vi ju redan lärt oss att skippa på grund av pandemin. Så här handlar det ju mer om att komma ihåg att när pandemin är över och vi kan börja resa igen, ja men då ska vi ju välja tåget. Och det händer väldigt mycket på tågfronten just nu, så jag tror att det kommer att bli ganska lätt att ta nattåget och vakna upp i Paris. Eller helt enkelt tågluffa ner till solen vid Medelhavet. Den andra grejen vi ska göra, det är att ställa om kosten. Det här är också lätt, för nu släpps det så otroligt mycket bra kokböcker med vegansk och vegetariansk mat. Så det är bara att utforska dem och gå loss på nya spännande smaker. Och det sista är ju då att förändra konsumtionen. Och det här gäller ju vi, loppis. Det är ju en solklar väg till minskade utsläpp inom konsumtion. Men sen har vi ju hela den här nya delningsekonomin också. Att man kan hyra saker. Allt från barnkläder till verktyg till tält. Så att det här finns ju jättemycket möjligheter att se sig själv som en användare snarare än en konsument. Uppsala har ju väldigt bra klimatrykte. Inte minst för att Uppsala har norpat utmärkelsen Sveriges bästa klimatstad. Inte bara en gång utan 2 gånger. 2018 och 2020. Dessutom så har Uppsala fått utmärkelsen världens bästa klimatstad. Jag vill också bo i Uppsala, känner jag nu. Men det finns såklart en hel del utmaningar att hugga tag i. Och möjligheter. Ja, och du och jag gillar ju morötter framför piskor. Och det finns så mycket konkurrensfördelar med att ligga i framkant just nu. För vi som medborgare, vi blir ju mer kräsna, mer medvetna. Vi vill till exempel jobba på en arbetsplats med rätt värderingar. Och vi vill handla av företag som tar sitt hållbarhetsarbete på allvar. Vi vill rösta på politiker som tar klimatkrisen på allvar. Och så vill vi såklart bo i en kommun som gör det lätt att leva inom planetens gränser. Om vi vill. Och här har ju Uppsala stora möjligheter att ta täten genom att göra rätt från början. Uppsala växer med nya stadsdelar i och med södra staden och ny kollektivtrafik tar plats. Ju mer som planeras rätt från början, desto bättre. Okej, ska vi gå till de första gästerna? Ja, det ska vi. Hej! Hejsan! Nu är det dags att prata lite mer om Uppsalabornas omställning. Och för att göra det så har vi bjudit in 2 gäster. Laura Hartman som är hållbarhetschef på Uppsala kommun. Välkommen. Och Rickard Malmström som är kommunalråd och politiker i Miljöpartiet.
Välkommen hit. Tack så mycket. Uppsala har ju ett väldigt gott rykte om sig redan att ligga långt fram i klimatarbetet, så grattis till det. Men Laura, vad skulle du säga är den största utmaningen nu då för att gå vidare och nå klimatmålen? Ja, just nu så i år ska vi öka takten och rätt rejält. De 1-2% av utsläppsminskningar som vi har sett hittills räcker inte för att nå målet, så nu behöver takten öka till 10-14%. Och det är ju en utmaning som i sin tur består av en rad aktiviteter och åtgärder som vi behöver göra mer av eller börja göra. Och det här kan man ju prata länge om, för det är en bred palett som ni förstår. Men en sak som är värt att lyfta särskilt här nu i och med klimatveckan också är att vi inser att vi behöver bli ännu bättre på att göra Uppsalaborna delaktiga tillsammans med kommunen och andra organisationer som vi redan har gått samarbete med. Att lyssna in kommuninvånarna, hitta ännu bättre kanaler, forum att diskutera och lära av varandra. Bra. Låter det som. Jag är ju väldigt nyfiken på din roll, Laura. En hållbarhetschef på kommunen. Hur vanligt är det? Och en hel avdelning, 30 personer som jobbar med det här. Hur ser din roll ut? Ja, de flesta kommuner har nog hållbarhetsstrateger av något slag. Men i Uppsala har man valt att samla mycket av kompetensen. Inte hela kompetensen, den finns på förvaltningar och bolag också. Men mycket av kompetensen finns samlat på en avdelning. För att vi ska kunna arbeta integrerat med hela hållbarhetsfrågan. Agenda 2030, de 17 globala målen. Så att vi ska kunna vara en god kunskapspartner till såväl politiken som våra förvaltningar, bolag och samarbetspartner. Att översätta hållbarhetskrav i olika processer, i olika arbeten. Så att vi jobbar väldigt mycket via andra. Och tar naturligtvis också fram en hel del styrdokument och annan typ av dokument som politiken behöver för att kunna vara tydlig i sina mål och sin styrning. Uppsala är ju en stor kommun, den 4:e största sett till befolkning, och också har en ovanligt stor befolkning på landsbygden, närmare 15%. Vad innebär det här för utmaningar när det gäller omställningen? Jag ställer mig frågan till dig, Rickard. Ja, det är ju förstås en utmaning, och en stor del av utsläppen kommer ju från transporter. Och det är ju särskilt utmanande då på landsbygden. Men där ser vi nu att vi jobbar stenhårt med att öka tillgången på pendlarparkeringar. Vi skapar bättre förutsättningar för att cykla, både till de här pendlarparkeringarna där du säkert och tryggt ska kunna parkera din cykel, väderskyddat. Men också mellan olika orter på landsbygden och till fritidsaktiviteter och annat. Vi förstår också att bilen kommer att vara nödvändig på landsbygden även i framtiden. Och därför så har vi tänker oss inte att vi ska ha en bilfri landsbygd, utan vi tänker oss att förutsättningarna att bo på landsbygden med en bil ska öka för de allra flesta. Precis som att vi vill att den som bor i stan ska kunna leva utan bil. Men Rickard, Laura nämnde tidigare att nu ska utsläppsminskningarna öka till 10-14% per år. Det låter ju som en rejäl utmaning. Hur har man liksom jobbat i kommunens verksamhet för att säkra att det sker, så att man inte stannar på 1-2% eller 8%, utan att man når den här högt uppsatta målen? Ja, dels då, jag pratar om den här pendlarparkeringen och cykelmöjlighet på landsbygden. En annan sak på landsbygden som är viktig är att vi puffar för att stärka bredbandsutbyggnaden. Jätteviktigt för att kunna jobba mer hemifrån, inte bara på landsbygden utan även i stan förstås, där det har kommit längre. Vi jobbar med cykelinfrastrukturen, snabbcykelleder, vi bygger en ny nu i år igen. Vi har säkra cykelparkeringar runt om i kommunen. Vi har ett nytt cykelgarage. Vi vill främja det som är klimatsmart och det som gör att livet blir lättare att leva klimatsmart med ett mindre utsläpp. Och det här ska inte uppfattas som en uppoffring av medborgarna, utan det ska uppfattas som en möjlighet till att ställa om till det nya livet som faktiskt inte bara är klimatsmart utan även trevligare och mer hälsosamt. Du mår bättre, du sparar pengar och du får mer tid över till annat. Det är liksom grundtanken i det här, för så är det nya omställda livet för väldigt många som testar det här. Det låter ju härligt. Man vill ju ställa om när man hör på dig. Ja. Ja.
Jag och Emma är ju medgrundare av Klimatklubben och det är ju många klimatengagerade Uppsalabor som är engagerade i olika typer av föreningar, till exempel och naturskyddsförening eller sådär. Och genom dem så kan man ju höja sin röst. Men det finns ju också många Uppsalabor som kanske inte har hittat till föreningslivet eller till organisationer. Och deras röst är också viktig. Så Laura, hur jobbar ni för att alla Uppsalabor ska få information de behöver om krisen och samtidigt känna sig peppade att hugga i och ställa om? Ja, precis. Det är ju lite två sidor i det hela. En viktig del är ju det här att vi blir ännu bättre på att dela med oss av den kunskap och hur det går att mäta utsläpp, mäta olika initiativ som vi gör och dess effekter då, och kunna dela med det via hemsidan och olika kanaler. Det är ett förbättringsområde som kommer att märka skillnader redan under året. För att var och en ska kunna ta del av det och därigenom kunna då ge feedback. Sen så behöver vi bli bättre på att utnyttja de kanaler som finns i sociala medier och andra för att fånga in röster. Vi har testat det när vår klimatfärdplan, som ska vara vår åtgärdspaket framåt, hade vi lite ute på remiss via Insta. Men mer sånt. Sen har vi också ganska etablerade arbetsformer på det sociala området med föreningslivet brett i Uppsala. Jag tror att vi kan inspireras av det även till klimatfrågor eller lyfta in klimatfrågorna i det etablerade samarbetet. Så att, och sen dessutom är vi nog väldigt öppna för ytterligare idéer, så att hör av er. Vi jobbar rätt mycket med klimatfrågan i skolor. Ungdomar är väldigt engagerade. Det finns engagerade lärare som hållbarhetsavdelningen samarbetar med. Jag tror att vi kommer att kunna fånga mycket därifrån. Så att, ja, på flera kanaler som vi behöver bli mer aktiva i. Och förstå också verkligen hur vi ska nå ut till de grupper som kanske trots möjligheter inte riktigt vill, vågar eller kan. Och det där tror jag att vi kan lära oss en hel del av de forskningssamarbeten som vi har med forskare som är specialiserade just på dialog och delaktighet. Enligt statistiken är ju Uppsalaborna ganska friska på att ta flyget utomlands till solen. Jag kommer ju från solstaden Karlstad och undrar, har ni ingen sol i Uppsala? Och som utomstående och på besök här så undrar jag, varför vill man överhuvudtaget lämna Uppsala? Jag tycker att det är fantastiskt här. Så nu vill jag ju såklart veta, hur jobbar ni med att få fler att resa och semestra hållbart, Laura? Ja, det finns ju privata resor och det finns tjänsteresor och det finns långväga och kortväga. Det finns många frågor i det här. Tjänsteresor i kommunen kan vi ju påverka. Där jobbar vi på olika sätt, naturligtvis klimatkompensera för de flygen vi gör, men har också en strikt resepolicy. Men nu tror jag att vi snarast pratar om de här privatresorna, och återigen skulle jag säga att klimatveckan är ett sätt att inspirera, göra folk medvetna, de som inte redan var det, om vad det kostar i termer av klimatutsläpp. Men sen kan vi naturligtvis locka ännu mer och ännu bättre folk att stanna hemma. Vi har ju sett i pandemin har ju väldigt många hemestrat, och det kan vi jobba ännu mer med, att allt ifrån att leverera ved till grillplatserna som vi redan gör i kommunen till att säkerställa kollektivt trafikmöjligheter till utflyktsorter. Men sen ska man komma ihåg att det där är ju individuella beslut, och jag tror att närheten till Arlanda också gör att många kanske till och med bosätter sig i Uppsala, de som gillar att ta flyget långväga. Så att till syvende och sist så är det ju individen själv. Vi kan ju inte tvinga någon att stanna hemma, men vi kan informera och inspirera. Jag skulle lätt stanna hemma om jag bodde i Uppsala. Det är fantastiskt. Men vasst klimatarbete och bra förutsättningar till omställningen kommer ju bli en konkurrenskraft i framtiden, och är redan nu, framförallt när allt fler letar efter ett annat sätt att leva och letar sig ut kanske från de riktigt stora städerna. Nu undrar jag, vad ingår liksom i Uppsalas reklamslinga för det här hållbara livet nu när vi är taggade på omställning? Vill du svara, Laura? Ja, nu är jag inte ingen reklamförfattare så jag har ingen färdig slinga, men jag tänker att den består av en cykel. Den består av det goda livet, livskvalitet. Den består av närhet till saker och ting som du kan nå med cykeln. Och den består av höga
hållbarhetskrav i vår stadsplanering i det lilla och i det stora och att vi kan erbjuda de hållbara alternativen. Och så ska vi krydda den med lite kunskap också. Vi är en kunskapsforskningsstad, så allt det här ska ske. Det som görs i Uppsala är väldigt kunskapsbaserat. Vill du addera någonting, Rickard? Saknades det något i reklamkopien där? Nej, men och så ska vi ha en vy när vi flyger över och visar alla våra fantastiska besöksmål då, som vi satsar stort på nu också för att just öka hemestrandet. Av en elektrisk drönare, eller hur? Precis. Ja, såklart. Självklart. Ja, men det utgår vi ifrån i Uppsala. Ja, absolut. Det är utgångspunkten. Ja. Hörrni, tack så hemskt mycket. Tack så mycket. Det där var väl spännande? Ja, verkligen. Ja, jag tycker också det. Och jag tänker så här att kommunerna har en sån himla viktig roll i det här ju. Jag vill se vad alla kommuner gör. Min kommun, Huddinge. Din? Karlstad? Ja, Karlstad. Ja, definitivt. Och här, rent krasst så är det ju så att Sverige kan ju inte nå sina klimatmål om kommunerna inte är med på tåget och gör sin del av kakan, så att säga. Och här är det ju viktigt att vi ligger på kommunerna och frågar hur det går med klimatmålen och skriver insändare och lägger medborgarförslag, och också någonting som vi tycker om, att starta kanske en lokal klimatklubb, om inte redan finns. Ja, såklart. Men sen så tänker jag också på det här med konkurrenskraft. Också att få kommunerna med på spåret att det här är ju en konkurrenskraft i att satsa på klimat och miljö. Verkligen. Och berätta det för dem också. Ja, och jag tänkte att vi skulle prata lite mer om vardagens alla olika delar också idag. Så jag tror faktiskt vår nästa gäst redan har kommit. Ska vi gå ner? Ja. Hej Martin! Hej! Hej! Ja, nu ska vi snacka koldioxidbudgetar och omställning. Martin Wetterstedt, du är ju forskare på Uppsala universitet och även energisakkunnig på Energikontoret i Mälardalen. Koldioxidbudgetar är din melodi. Vad är det och hur fungerar de? Ja, en koldioxidbudget utgår då från ett globalt utsläppsutrymme som är framräknat av IPCC. Och genom att fördela där och i enlighet med Parisavtalet så får man fram hur mycket ett land kan släppa ut. Och också då kan man bryta ner det till kommunnivå, så att säga. Så man kan räkna fram hur mycket en kommun kan få släppa ut från och med nu fram till egentligen slutet av århundradet. Har alla kommuner en koldioxidbudget idag? Ja, man kan säga att man kan räkna fram en koldioxidbudget enligt den metoden som vi använder för alla. Men det är också viktigt att en kommun liksom äger ett engagemang i frågan, så att de säger att vi vill följa en koldioxidbudget eller sträva efter att följa en koldioxidbudget. Så det beror på hur man definierar det. Kan man inte bara tilldela en koldioxidbudget till en kommun och säga följ det här? Ja, men precis, det skulle man kunna göra. Men det är ju viktigt i och med att det inte finns något bindande lagrum så att säga, inom Sverige för hur mycket utsläpp man får släppa ut. Så är det ju viktigt att kommunen äger den här frågan. Och gärna då tillsammans med lokalsamhället, som i Uppsalas fall med Uppsala klimatprotokoll, där man tillsammans säger att vi vill försöka nå det här och ha med sig en stor del av arbetsgivarna och så inom kommunen. Just det. Jag tänker på det här med utsläppsminskningar då. Nu har vi haft pandemi, eller vi är fortfarande i det. Och då har vi ju förändrat vårt beteende ganska mycket åt rätt håll. Vi har slutat flyga till exempel. Det här vill man ju hålla i när pandemin är över. Hur ska vi tänka för att inte bara halka in i våra gamla fossildoftande ljudspår igen? Just det. Ja, det är en bra fråga. Det är ju en stor utmaning förstås. Och det gäller ju kanske att hitta lite innovativa sätt då för att hitta nya affärsmodeller och liknande lösningar för att kunna kanske jobba mer hemifrån eller ersätta de här flygresorna som man gjorde förut med att semestra på hemmaplan eller göra andra saker. För de representerar en del av systemet som går att ändra ganska fort så att säga, medan andra saker kan ta längre tid att ändra. Just det. När vi pratar om omställning pratar vi ju jättemycket om elektrifiering. Alltså vi ska åka elbil istället för fossilbil och sådär. Men kan vi liksom tuffa på i vår gamla vanliga livsstil bara vi tweakar varje del lite grann? Att vi äter baljväxter istället för kött och vi åker tåg istället för flyg. Och liksom, räcker det? Eller måste vi ställa om hur vi tänker lite mer?
Ja, det behövs ju både liksom bytas ut till nya förnyelsebara drivmedel till exempel och elektrisk drift så att säga. Men man behöver också minska. Vi ser ju som Uppsala växer och alla har ju talat om effektproblematiken och om kör vi lika mycket i framtiden så behöver den elen komma fram och det är en stor utmaning i sig. Så jag tror det finns ett nytt begrepp som kallas sufficiency där man liksom tittar på men hur kan vi uppfylla våra behov fast inom planetens gränser lite mer konkret så att säga. Ställa om i båda ändar. Precis. Vilken typ av omställning behöver vi se på kort och på lång sikt för att nå klimatmålen? Ja, men det är just det där att vissa saker kanske vi kan göra genom att vara lite smarta, genom att ändra beteenden med de systemen vi redan har. Man skulle kunna göra ett tankeexperiment att man fördelar de bilarna vi hade till exempel. Så att de som kör långt tar de effektivaste bilarna och de som kör kort varje dag tar de som släpper ut mest. Liksom. Bara där skulle man kunna spara en del. Men sen så är det förstås elektrifieringen och andra saker som bostadsbeståndet eller byggnadsbeståndet som måste energieffektiviseras. Men det är ju en ganska trög process. Så det finns exempel på vi måste hitta de områden vi kan ställa om snabbt och sen så måste vi jobba på storskaligt som Fossilfritt Sverige gör till exempel med ställa om industrin och liknande. Just det, men nu ska vi inte lägga för mycket ansvar på individen här kan jag tycka. Men samtidigt om man är till exempel en väldigt klimatengagerad Uppsalabo då kanske man vill göra mycket. Vad är det viktigaste man kan hugga tag i, tycker du? Ja, men det gäller ju att börja med de stora utsläpp man har så att man inte gör symbolhandlingar så att säga och att köper lite ekologisk frukt till exempel och tror att man tar bilen till affären. Liksom. Utan jag tror att är man en klimatengagerad medborgare så har man ju redan dragit ner på sitt flygande. Kanske åker tåg på semester till stor del i alla fall. Bilåkandet kanske man försöker minimera. Så det gäller ju att hitta de stora utsläppspunkterna. Sen så är det ju så att det är en stor del av befolkningen har ett ganska klimatsmart levnadssätt idag. Det är många som aldrig flyger till exempel en gång per år eller vart tredje år. Så det gäller att hitta liksom, vad man kan bidra med. Men sen så är det en del som är beroende av hur samhället ser ut idag. Så att säga. Så man har en del indirekta utsläpp kopplat till att man tar del av sjukvården och olika system. Som man inte kan rå på själv. Liksom. Nej, precis. Men då kanske man ska göra en klimatkalkylator till att börja med då, för att se vad man kan rucka på. Precis, det är jättebra. Och kanske inte rättfärdiga de stora utsläppen med att kanske källsortera. Precis, precis. Det gäller att identifiera vad som är stort och smått. Ja, just det. Ja, men nu har vi koll. Tack Martin. Tack så mycket. Tack. Jag tycker det är så intressant med beteende, hur vi beter oss nu och hur vi kommer bete oss i framtiden och hur vi kommer se tillbaka på den här tiden i framtiden. Men en sak som jag hoppas på är ju att kommuner kommer att involvera medborgarna mer i omställningsarbetet och att fler röster kommer till tals. Ja, jag håller helt med. Men du Maria, nu ska vi prata om någonting annat här. Handen på hjärtat. Hur är det med den här optimala kosten? Ja. Äter du optimalt klimatsmart, Maria? Alltså nej, det gör jag ju inte. Jag är ju inte vegan. Jag önskar att jag vore det. Då hade jag haft så mycket mer plats i min koldioxidbudget för andra roliga saker. Det är ju så. En vegan släpper ut 0,5 ton per person och år. En genomsnittssvensk, alltså sådana som äter kött ibland, 1,8 ton. Så det är ganska stor skillnad faktiskt. Och jag har helt enkelt gjort så att jag har bytt ut nästan alla mina mejerier till veganska alternativ. Inte ost. Lite för förtjust i ost tyvärr. Men i övrigt. Och sen äter jag kanske vegetariskt 49 dagar av 50. Lite sill på midsommar, jul, sådär. Du vet. Ja. Du då? Ja, men jag är inte heller vegan och precis som du så äter jag vego nästan jämt. Men jag har liksom kopierat någonting som du har sagt en gång i tiden. Det låter bra. Ja, jag är en köttätare som i stort sett aldrig äter kött. Jag sätter liksom inga etiketter på mig. Och det tycker jag är ganska bra, speciellt som småbarnsförälder. Eftersom matsvinn också är ett problem så kan jag äta den där korven som blir över. Eftersom jag då är allätare
matätare. Men hållbar kost innebär ju också att vi faktiskt kan äta en liten bit kött, men inte alls så mycket som vi gör idag. 14 gram om dagen ingår i den hållbara kosten, eller om man sparar det till helgen kanske och tar en 100-grammare när veckan är slut. Och det gör ju att jag faktiskt kan moffla i mig då barnens rester som jag ser fram emot så mycket. Ja, men jag relaterar. Det här med matsvinn, det är ju en utmaning för föräldrar, men för alla andra också faktiskt. 1/3 av den mat vi producerar i världen, den slänger vi. Svensken slänger nästan 1 kilo mat varje vecka som hade kunnat ätas upp istället. Och det här är ju inte bara dåligt för klimatet, det är ju ganska dåligt för plånboken också, tänker jag. Ganska många tusenlappar som liksom vi kastar bort istället för att göra roligare saker med. Oh ja. Men problem är ju till för att lösas, och vår nästa gäst har järnkoll på det här med att kunna äta gott och också hålla oss inom planetens gränser samtidigt. Ja. Ska vi gå och kolla? Det gör vi. Hej Elin! Hallå! Hej! Nu är det dags att snacka mat och hållbar matkonsumtion och matproduktion. Välkommen Elin Rös! Du är forskare och forskar både på hållbar matproduktion och matkonsumtion på Sveriges lantbruksuniversitet, SLU. Vad skulle du säga är det absolut viktigaste som Uppsalaborna kan tänka på när det gäller kosten? Ja, när det gäller klimatet, att äta mer klimatsmart, så handlar det om att dra ner på kött och andra animaliska produkter. Det är enskilt det största vi kan göra när det gäller att minska klimatpåverkan från det vi äter. Men sen så handlar ju hållbar mat om mer än bara klimat. Så att då kan man till exempel också tänka på att handla ekologiskt för att minska användningen av bekämpningsmedel. Och också försöka köpa mat som vi kan producera här i närområdet i Sverige och i Europa. För då minskar vi trycket på jordbruksmarker i de här tropiska regionerna där vi har mycket hög biologisk mångfald. Så det är väl några sådana här enkla knep, enkla tumregler. Det gillar vi, enkla knep, det är bra. Allt ska såklart inte ligga på individen. Så vad kan Uppsala kommun göra för att det ska bli enklare att äta rätt och svårare att äta fel, så att säga, för alla som bor här? Ja, Uppsala kommun har ju störst rådighet över den mat som serveras i deras verksamheter, så i skolor och äldreboenden och på sjukhus. Men även vad som serveras i kafeterier, på idrottsanläggningar och sånt där, så kan man vara med och styra mer över. Då. Och då handlar det ju om att se till att det är den här hållbara, hälsosamma maten som serveras i stor utsträckning. Och också tycker jag se till att den maten är god. Det är jätteviktigt, för det är liksom det som de flesta konsumenter tycker är allra viktigast med maten, att det ska vara gott. Rimligt. Helt rimligt och helt förståeligt. Och där, att se till att man då utbildar kockar i vegetarisk matlagning, att man satsar på det här och ser till att göra det på ett lustfyllt sätt. Så tror jag att då blir det mycket enklare för alla. Och då blir man inspirerad av det man får i skolan eller den maten man möter. Men också olika typer av projekt med restaurangerna och näringslivet här i Uppsala, så att man tar ett gemensamt krafttag kring maten. Ja, men det är jättebra. Och du var inne på det här med att vi skulle kunna äta mer närproducerad mat. Uppsala har ju faktiskt ganska stor matproduktion, framförallt spannmål. Finns det liksom klimatmöjligheter med att vara en odlande kommun som inte riktigt tas vara på? Ja, det här är ju ett sånt där problem i jordbruket generellt, både i Sverige och hela Europa och världen också, att man är ganska specialiserad. Så att i den här regionen så odlar vi väldigt mycket spannmål och inte så mycket annat. Och det skulle också odlingssystemen må bra av en större mångfald i det vi odlar. Så att vi skulle kunna odla mer baljväxter till exempel, ärtor och bönor som vi kan också äta direkt istället för att använda det till djurfoder. Och frukt och grönsaker, att få en större diversitet i odlingen vore bra. Och också blanda upp den djurhållningen som vi har mer. Idag är djuren också koncentrerade till vissa regioner då. Jag känner att jag börjar bli lite hungrig nu. Vi pratar om så mycket gott. Ja, men klimatförändringarna är ju redan här och växtzonerna flyttas norrut. Och i takt med att Uppsala blir både varmare och blötare så förändras ju också förutsättningarna för att odla. Det är ju nya möjligheter också förstås. Men vad är viktigt att tänka på när för att jordbruket och matproduktionen ska bli mer hållbar?
Det är dels att den här omsvängningen till en mer växtbaserad kosthållning och produktion. Då. Så att där skulle vi kunna odla mer grönsaker och frukt och baljväxter som jag redan har nämnt. Då. Men sen gäller det att se till att också odlingssystemen är resilienta för den typer av chocker som vi kommer se mer av i framtiden. Vi hade ju den här värmeböljan 2018, så man behöver ju också bygga ut bevattningen, se till att man kan vattna. Det har vi ju inte så mycket av i Sverige, för vi har inte behövt det historiskt. Då. Också se till att jordarna är av en bra kvalitet så att de kan hålla vattnet, att vi jobbar med markens bördighet, att se till att man har bra växtföljder som vi säger, och att man varierar olika grödor och bygger upp jordens mullhalt så att man har bra jordar att odla i också framöver. Just det. Jag är lite nyfiken på så här, möjligheter utöver själva odlingen, alltså matinnovationer och sådär. Uppsala har ju till och med en sen tidigare, matsvinnsappen Karma, som är ett jättebra exempel på att lära folk att leva mer hållbart. Vad skulle du vilja se? Du bor ju i Uppsala själv. Vad skulle du vilja se här inom liksom, innovationer på matsmartsområdet? Precis. Jag tror att det behövs någon slags mental, social innovation i att vi behöver värdera maten mycket mer än vad vi gör idag. Mat är ju väldigt billigt om vi tänker. Alltså, vi lägger ju väldigt lite av vår inkomst egentligen på maten. Så hur kan vi få upp värdet på maten och så att vi kan betala för vad det faktiskt kostar att producera mer hållbar mat? Så det kanske inte är så här high-tech innovationsroligt, men jag tror vi måste börja värdera vår mat mycket mer. Och det kopplar också till matsvinn. Att vi slänger stor del av maten idag för att vi helt enkelt tar råd. Vi behöver inte spara på de sista resterna till lunchen imorgon, utan vi kan ha råd att laga något nytt eller gå ut och äta. Så att det är också ett hållbarhetsproblem att vi slänger så mycket mat. Så vi behöver få upp värdet på maten. Så att det är väl... Men sen finns det också en jätterolig utveckling kring nya eller nygamla produkter. Att när man tar råvaror som vi har ätit jättelänge, som de här ärtorna, de här baljväxterna som jag nämnde. Vi äter ju nästan bara gul ärtsoppa när det gäller just, men vi kan ju göra mycket mer på våra gula ärtor. Det kommer nu olika typer av produkter som är baserade på svenska råvaror, som är ganska lite processade, som är ekologiska och som kan ersätta köttet i många av våra vanliga produkter, som det kommer till exempel intressanta färser. Så vi kan göra lasagne, köttfärssås och tacos på en råvara som är mycket mer hållbar och hälsosam och gynnar lokalsamhället och så vidare. Så att det kommer mycket sådana intressanta produkter. Jag tror inte alltid att det behöver vara så high-tech som man kanske tänker när man tänker innovationer. Det bästa av det gamla och lite nytt. Ja, precis. Och sen så äta upp varenda smula. Absolut. En munsbit kanske heter. Men du har ju bra koll här på hållbar mat. Vad är det mest spännande inom matinnovationer som du har fått nys om genom ditt jobb, som kan kittla våran fantasi lite? Du har ju varit inne på det här med innovationer. Precis. Precis. Nu var jag inne på de här. Vad är det som, men jag tycker kanske jag får upprepa mig lite här. Men jag tycker ändå de här produkterna som kommer nu och inte är så high-tech utan är ganska basic, men att de är förpackade på ett sätt som gör att det blir enkelt för oss. För det är ju också en sån här trend nu att vi vill ju inte laga så mycket mat. Det var någon som sa till mig en gång att vi lagar inte mat längre, vi monterar mat. Och jag tyckte liksom att det lite grann kanske gjorde ont i hjärtat, men det är ju lite grann så. Så att de här ganska basic råvaror, men förpackade på ett sätt som gör att det är lätt för oss att äta det helt enkelt. Så det inte blir svårt att äta mer växtbaserat. Nej, precis. För det kan också gärna bli det om man är ovan. Att hur lagar jag en riktigt god linsgryta? Eller nu är linsgryta väldigt enkelt, men det var ett dåligt exempel. Men ofta är man ju lite handfallen, och det är jag också. Då tycker jag att de här convenience-produkterna som är ganska low-tech, de tycker jag är häftiga. Det tycker jag är häftiga innovationer. Hur ser framtidens Uppsala ut om du fick bestämma på matfronten? Ja, då skulle man väl kanske vilja önska sig ett ännu större utbud av den här hälsosamma, hållbara maten. Och också att mer kopplingar till det lokala jordbruket. Att kan jag gå runt på restaurangerna och smaka av liksom Uppsalas närområde, skulle det vara jättehäftigt. Att det blir mer samarbete mellan restauranger och producenter. Men då måste ju producenterna också producera mer än bara spannmål förstås. men det tycker jag skulle vara häftigt
Kunna också köpa mer mat. Vi har ju Bondens marknad, men ännu mer levande kulturliv kring maten härifrån. Alltså jag ser så mycket fram emot den här buffén av Uppsala delikatesser som är på gång nu, känner jag. Jag med. Tack snälla Elin för att du kom. Tack. Alltså du Emma, det här med mat, det kittlar ju fantasin. Vet du vad jag tänkte på där inne? Nej. Vad önskar du fanns i din kommun när det gäller mat? Ja, men jag bor ju på landsbygden, så jag när ju en dröm om lanthandeln. Och återkomsten av lanthandeln, fast på jul, tänker jag. Ja, men en eldriven lanthandelsbuss som ställer sig på en central plats i bygden, som alla kan gå och cykla till, istället för att 50 eller 100 pers tar bilen till shoppingcenter på billängds avstånd. Eller att kanske göra det lukrativt att ha små såna här handelsbodar lite varstans i bygden. Alltså mys, tänker jag. Ja, men du då? Vad drömmer du om? Ja, alltså jag bor ju inte på landet då. Jag bor i en kranskommun till Stockholm. Så att jag tänker mig kanske inte lanthandel, utan jag tänker snarare att de här rekoringarna som börjar poppa upp där jag bor, de ska ju flytta in på torgen. Ta över torghandeln. Tänk vad bra. Då kan alla storstadsbor som är på väg hem från jobbet kan handla närproducerad mat utan att ta bilen. Snacka om nudging. Och vilket mys att gå där på fredag eftermiddagarna och plocka på sig inför helgen. Ja. Bilberoendet är ju helt klart ett dilemma, inte minst på landsbygden där jag själv bor då. Och Uppsala har ju en stor andel av befolkningen just på landsbygden. Så nu tycker jag att vi tar och snackar lite transporter. Helt klart. Hej Maria, hej Emma. Nu ska vi prata transporter, och med oss har vi Mattias Goldman som är hållbarhetschef på Sweco. Nu undrar jag såklart, har du någon fantastisk universallösning för oss landsbygdsbor som kanske inte riktigt vill vara så bilberoende som vi är nu? Hur ska man kunna vara bilfri och lantis i Uppsala? Och hur kommer stadens bilanvändande se ut? Många frågor. Och tyvärr många svar, därför att något av det vanligaste som händer mig är att någon stoppar mig vid ett rödljus eller något sånt och frågar vad ska jag välja, vilken bil eller vilket färdslag. Och så blir man besviken när jag svarar det beror på. Därför att man vill ha en universallösning, men det beror faktiskt på, och du är inne på något väldigt viktigt där, att här i Uppsala kanske man tänker att det här är en storstad, alla bor centralt. Nej, så ser varken Uppsala eller Sverige ut. Vi är ett glesbefolkat, avlångt land, och det duger inte att ha en lösning som bara funkar för innerstaden till exempel. Då får man snarast en backlash, en revolt, och folk känner sig utanför. Men det vi vet är att vi måste bort från det ineffektiva och fossilbaserade, annars klarar vi inte klimatutmaningen. Och vi har 17 hållbara globala mål att klara av, så vi kan inte heller hitta lösningar som är bra för en och dåligt för de andra. Men du Mattias, jag bor i Huddinge kommun, nu outar jag den. Och där håller det på att planeras ett gigantiskt motorvägsbygge rakt igenom ett naturreservat. Med argumenten då att man ska bygga bort köer och olyckor, och framförallt för att vi kommer behöva den här vägen för att det kommer att bli så många fler bilar. Kommer det verkligen det, eller är inte det här ett lite omodernt sätt att se på framtiden? Jag tror att du fångar in just det att ganska ofta så när vi planerar framtiden så gör vi det med hjälp av backspegeln. Man tittar hur har det varit hittills och så drar man ut en trend. Och då har man sett att allt sedan 50-talet så har bilismen ökat, och så tänker man att så fortsätter det nog. Men jag tror att vi dels är på väg mot ett trendbrott. Vi har lärt oss otroligt mycket av den här i grunden tragiska pandemin som vi snart lämnar bakom oss. Om hur många resor som egentligen var onödiga. Det gick lika bra att bara koppla upp sig, att vara med på ett webbinarium istället för ett seminarium. Att ha kundmötet hemma i soffan istället för att vara på kontoret. Så vi får ett trendskifte i sig, och vi behöver ett trendskifte. Vi klarar inte klimat- och hållbarhetsutmaningarna om vi ska fortsätta att ha allt mer bilåkande. Dessutom är det djupaste ingreppet i ett typiskt hushålls plånböcker. Bilen är det dyraste. Huset kan fördyrare, men det brukar stiga i värde. Bilen bara sjunker i värde. Och jag vill inte gå in exakt på Huddinges motorväg, men jag tror att storskalig motorväg, det är någonting som vi snart märker när det gäller planering. Det låter bra. Ett annat dilemma är ju att vi svenskar är väldigt bekväma. Hälften av alla bilresor är under 5 kilometer. Och i tätort så ser det ännu värre ut. Där det är 80% mellan 3 och 4 kilometer som tar
en kvart ungefär att cykla. I alla fall för mig. Jag är ingen snabbcyklist av något slag, men ungefär en kvart. Vad tror du krävs för att vi ska kunna plocka bort de här lite mer onödiga bilresorna? Jag tänker att när vi nu sitter här bland vänner så kan jag också outa lite grann. Och det är att vi har ju försökt länge från miljöhåll att testa att skulda och skamma. Och säga, skäms på dig du som är så bekväm. Upp med dig på cykeln, stå i busskuren om det ens finns någon i ösregnet och hoppas på att bussen så småningom kommer. Och det där har inte funkat något vidare bra. Det har funkat på oss som kanske ändå var där i gränslandet. Men för de allra flesta så är vi, som du var inne på, bekväma. Min bok som jag ganska nyligen kom med som heter Klimatsynda utgår från de 7 dödssynderna som är hur vi människor beter oss. Och en av dem är lättjan. Att vi egentligen är ganska bekväma av oss. Och då måste vi appellera till det. Jag tycker bilpoolerna gör det på ett väldigt bra sätt. De säger att om du istället för att ha en egen bil är med i en bilpool, då slipper du ta ansvar för att skatta, besiktiga, försäkra, tanka, tvätta, serva, byta till vinterdäck, byta tillbaka till sommardäck, långtidsparkera när du inte använder den. Kort sagt, du får lättare ihop ditt livspussel om du delar resurser med andra och klimatnyttan får vi på köpet. Och så tror jag vi måste tänka också med bilanvändningen. Se till att det hållbara blir det lätta. Men sen en signal om ni nu lyssnar, statsmakterna, är ju också att det är helt sjukt, tycker jag, att den som sätter sig i bilen till och från jobbet får 18 kronor 50 öre milen i milersättning. Den som du och jag tar cykeln får 0. Så kan vi inte ha det. Då nästan tvingar man ner folk i förarsätet. Men vi åker ju inte bara bil, vi flyger ju också och ganska onödiga sträckor. Den vanligaste flygsträckan i Sverige är Stockholm, Göteborg. Det är 0 tidsvinst och utsläppen är många tusen gånger högre med flyget såklart. Och dessutom då så Uppsalaborna, liksom de allra flesta svenskar, flyger gärna till solen med långa flygresor som släpper ut mycket. Hur ska vi komma till rätta med den här flygnormen som finns? Jag tror att de hänger ihop. Det ena är ju arbetsresorna. Stockholm, Göteborg eller tvärtom är tydligt en arbetsresa för det mesta. Och då hoppas och tror jag att vi har lärt oss någonting av denna tragiska pandemi. Att ofta så ska man inte ens byta från flyget till tåget utan byta från flyget till framför datorn helt enkelt. Och när man väl ändå ska resa, då är det ju mycket effektivare. Det är en bra arbetsplats på tåget och det är en usel arbetsplats på flyget. Så då tror jag vi ska ta det på det hållet. Men det vi har märkt ofta när vi har djupintervjuat folk som tar flyget, så vet de att det finns ingen tidsvinst. De vet att det är en sämre arbetsplats. Men de säger mellan skål och vägg eller mellan 4 ögon att jag langar ju fram mitt bonuskort. Och har jag gjort det där ett antal gånger så har den här resan till solen med familjen betald. Och det där är ju nästan till ett lagbrott redan, men jag tror att vi behöver liksom lyfta fram att så där får det inte gå till. Och när det gäller våra semesterresor så tänker jag på den här gamla dikten. Jag tror det var Karin Boye, va? Det är inte målet som är målet med vår färd. Det är resan som gör resan värd. Och vi behöver lyfta fram igen, lägga undan klimatmoralismen tror jag. Och lyfta fram istället att det bästa man kan göra med goda vänner eller med familjen är inte att stänga in sig i en plåtlåda på 10 000 meters höjd. Utan det är att njuta av själva resan och tycka där var det fint, vi stiger av. Tycka här var det härligt att köpa lite vin och ostar och vi äter det på tåget. Eller vad man nu kan komma åt så att man hittar njutningen i det hållbara. Du får det att låta väldigt härligt tycker jag att leva hållbart. När åker vi? Ja, så fort vi får. Ja, precis. Men det här med biobränsle då? Ett vanligt argument är att vi kan fortsätta flyga i den takt vi gör, men bara att vi byter ut bränslet i tanken. Vad har du för kommentar till detta? För det första är ju biobränslen spännande i den bemärkelsen att jag tror att vi alla ska bort från avgasfri bilism. Men väldigt många av dem som tittar på det här har inte råd att gå och köpa en ny elbil. Om man då har en befintlig bil som nu går på fossil bensin eller diesel, så kan den i princip imorgon gå på förnybar bensin eller diesel. Och det skulle ju vara ett jättestort steg åt rätt riktning som gör att vi kan komma igång lite snabbare. Så biobränslena har absolut en sån roll. De har en sån roll i flyget också. Men dels kan man inte liksom inteckna framtiden genom att säga jag flyger nu för så småningom går det på biobränsle. Och dels så har alla flyg, vare sig det är fossila eller förnybara bränslen, har en höghöjdseffekt när de kommer upp på höjd. Det säger sig själva. Och den effekten är lika stor i princip när man använder biobränslen. Så man har hur bra biobränslet i sig än är så har man en kvarvarande klimatpåverkan. Men jag vill ändå akta mig för att vara för moralistisk om flygandet.
Dels därför att moral tror jag står fel. Och dels därför att jag gillar att vi får in kulturella uttryck från olika håll. Jag tror att det är bra att vi möts över kulturgränser och ser hur man har det i helt andra delar av världen. Jag tror att vi liksom appellerar till helt fel krafter om vi säger att vi i Sverige ska bara vara vi i Sverige. Flygtransporter är all ära för oss som åker personer, men vi har ju också en hel del varor som slussas fram och tillbaka och hit och dit. Vi svenskar konsumerar ju som att det inte fanns någon morgondag. Och till slut blir det rätt dessutom. Ja, och ibland så måste man också åka väldigt långt för att hämta sitt paket där man har shoppat kanske på nätet, även om man shoppar hållbart. Vad är dina tankar kring just det här med transport av varor när vi nu ska ställa om? Det är att det är lönt att klura en stund på det. Därför att du har ju rätt att ofta blir det ett otroligt ohållbart och stort transportflöde. När man beställer kläder på nätet i en box som ska passa dig. Och du tänks inte ens välja alla de här 15 klädesplaggen utan kanske ett. Och de andra skickas tillbaks i bästa fall. Men ofta skickas de på destruktion för det är inte ens lönt att ta om hand. Så att man bör fundera på hur ser den här ekonomiska modellen ut. På vägen hit så såg jag också en sån här annonspelare där det stod om du beställer en utegrill innan klockan 12 så får du den samma dag. Och då fattar ju alla att det där är inte några effektiva flöden utan en lastbil som kör till dig. Och sen en helt annan lastbil som kör till mig. Men i grunden är ju e-handel något väldigt positivt, potentiellt i alla fall. Där istället för att jag åker och handlar och sen du i varsin bil så åker e-handeln ut till mig och sen till dig och sen till dig. Och då sabbar vi ju allt det om vi säger att jag vill ha leverans precis nu, precis vid det här klockslaget, jättesnabbt och jätteexakt. Så att vi får själva som konsumenter tänka efter vad är det vi stöttar där. Jag tänker att vi också, det är lönt att klura ner sig lite i. För att om jag dricker ett chilenskt vin, som jag gärna gör, jag bodde där en gång i tiden, då har det typiskt transporterats hit i bulk på containerfartyg. Dricker man ett österrikiskt vin så har det ofta transporterats på butelj, på lastbil till Sverige. Och då blir klimatpåverkan en helt annan än avståndet. Så det är inte avståndet i sig som är problemet oftast, utan det är hur gick den här transporten till då? Och vågar vi och orkar vi som konsumenter ställa den frågan, ja då knuffar vi åt rätt håll. Tack Mattias för dina tankar. Jag är väldigt sugen på den här tågresan måste jag säga. Vi kör väl jag på att säga, men det är det ju inte utan vi åker. Ja. Tack så mycket. Tack. Ja, Emma, nu har vi snackat transporter, vi har snackat mat och så har vi snackat lite om vårt beteende i omställningen. Jag tänker att det börjar bli dags att knyta ihop säcken. Vad tror du? Ja, det är ju ett begrepp som heter hållbar stadsutveckling kvar på schemat. Vad skulle du säga ingår i det? Ja, men att jag som medborgare har enkelt att sänka mina utsläpp och leva inom planetens gränser. Rimligt. Ändå. Ja. Jag gillar ju tanken på 15 minutes city som Paris jobbar mot. Alltså att man ska ha 15 minuter till det mest basala i en stad. Alltså skola, sjukvård och matbutik. Jag älskar den tanken. Du då? Ja, verkligen. Ja, men jag tänker också att vi måste börja tänka mer målstyrt. Hur vill vi att stadsbor till exempel ska bete sig? Ja, men de ska ju åka kollektivt. De ska cykla, promenera. De ska kunna ses socialt utan att ta bilen hela tiden såklart. Och så vill de ut i naturen ibland. Inte heller ta bilen utan kanske cykla ut i naturen. Det är ju väldigt mycket som handlar om att livet ska flyta utan en massa extra utsläpp. Det tycker jag är hållbar stadsutveckling. Men framförallt kanske, det ska vara lätt att göra rätt. Baggis va? Ja, du fixar det. Ja, jag fixar, inga problem. Ja, men det är väl dags att kolla hur Uppsala jobbar med hållbar stadsutveckling. Intressant. Hejsan. Nu ska vi snacka stadsutveckling och med oss har vi Christian Blomberg som är stadsbyggnadsdirektör i Uppsala kommun. Borgmästaren i Paris jobbar ju med konceptet 15 minutes city där allt ska vara tillgängligt, eller det mest väsentliga ska vara tillgängligt inom 15 minuter, alltså vård och skola och mat. Kommer vi se fler sådana här lokalsamhällen, alltså en decentralisering för att nå uppsatta klimatmål? Vad tror du?
Ja, men det tror jag absolut. Och jag kan väl skryta med att Uppsala ligger lite i framkant. Vi har sedan länge haft den planeringsprincipen i vår översiktliga planering. Där har vi våra stadsnoder som vi satsar på. Och då tror jag att vi i Uppsala kan prata om 5-10 minuterstaden istället för 15 minuterstaden. Det bygger på att vi skapar starka lokala noder med det service och det handelsutbud som man behöver lokalt. Och det är också för att minska behovet av transporter i staden, det är för att komplettera city och för att skapa ett lokalsamhälle som man både kan göra bostadskarriär i men sen också sysselsätta sig med arbete och så vidare. Det finns jättemånga positiva delar med det här. Vi har inte bara sovstäder utan vi har också aktivitet på dagarna och så vidare. Så att vi har haft den här planeringsprincipen så länge. Så att jag är glad att kunna säga att vi slår nog Paris på näsan i den grenen. Bra skalp ändå. Ja, verkligen. Uppsala växer ju. Det byggs helt nya stadsdelar i stan. Hur jobbar ni för att det ska bli lätt att bo och arbeta på ett hållbart vis i de här nya delarna av stan? Ja, men precis som jag var inne på så handlar det om att centralisera den service som behövs för att kunna bo och leva på de här ställena på ett så hållbart sätt som möjligt. Vi jobbar starkt med våra stadsnoder. Vi kompletterar också, vi har ju stora möjligheter när vi bygger ut nya stadsdelar att så att säga, försörja befintliga stadsdelar med bättre infrastruktur. Den stora utbyggnad som vi ser framför oss i Uppsala nu, den ställer krav bland annat på spårbunden kollektivtrafik och det kommer ju hela stan till godo. Så att jag tänker att man får se, inte tillväxten skapas ju inte genom att vi bygger utan vi omhändertar en tillväxt som Uppsala har haft under flera årtionden. Och när vi omhändertar det så har vi möjlighet att skapa nya, bättre lösningar både för de nya Uppsalaborna och de som redan bor här. Hur tänker man kring allt från uppvärmning till material och transporter när man bygger nytt i Uppsala? För vi vill ju inte att man ökar på utsläppen när Uppsala växer. Nej, och där är det också så att tillväxten skapar ju en plattform eller en bädd för den här innovationen som behövs. Utan tillväxten så sitter vi ju still i det vi har idag. Och då handlar det ju om att ta bort saker eller begränsa. Och vi vill göra människors liv så bra som möjligt. Och det kan vi göra i de här nya tillväxtområdena. Där jobbar vi bland annat med att som kommun, vi är ju beställare eller köpare av hållbarhet kan man säga. Så i våra upphandlingar så ställer vi sådana krav för att minska klimatavtrycken i allt ifrån gator som byggs till de hus som uppförs. Vi jobbar mycket med träbyggnader. Men sen uppmuntrar vi och utmanar också marknaden till att vara innovativa vid byggnationer och så vidare i de här stora stadsutvecklingsprojekten. Så att det är våran innovationsbädd. Tillväxten använder vi för att skapa nya, bättre miljöer helt enkelt. Spännande. Jag är väldigt förtjust i det nyordet cirkulent som ju man hoppas ska ersätta konsument till slut. Att vi ska bli bättre på att ta hand om det vi har och cirkulera det. Men för att man ska kunna göra det så måste man ju ha de här tjänsterna och möjligheterna runt sig. Hur jobbar ni där när ni bygger nytt och förtätar staden och sådär? Hur bäddar ni för cirkulenter? Ja, men delvis så tänker jag att vi gör det i de stadsstrukturer som vi bygger genom att i möjligaste mån i alla fall ställa krav på, för att få köpa kommunal mark för att bygga så kan vi ställa krav på att återanvända och återanvändbara material används vid husbyggnationer så att bara den struktur man lever i blir cirkulent och i någon mening. Men sen får man också titta på den lilla skalan där vi kan erbjuda strukturer för människor att inom ramen för sitt eget hus eller i gemensamma lokaler i stadsdelar att man kan dela tjänster och varor på ett bra sätt. Spännande. Uppsala ska ju växa med ett nytt Sundsvall sägs det. Min gamla hemstad faktiskt flyttar hit. Hur ska den här växtknäppen ske på ett sådant sätt så att inte naturvärden förstörs på kuppen? Jag tänker att man alltid måste ställa den naturliga tillväxt som finns mot att vi har befintliga värden i bland annat naturvärden. Det går inte att komma ifrån att vi måste omhänderta tillväxten på något sätt. Och då kan man ibland man får ställa sig frågan hur ska vi göra det? Och jag tror att det är helt omöjligt att ta hand om Sveriges tillväxt eller för den delen Uppsala tillväxt utan att faktiskt göra anspråk på vissa naturvärden. Det vi gör samtidigt det är att delvis så jobbar vi med kompensationsåtgärder på andra ställen. Men vi försöker ju alltid hitta strukturer och bygga i som gör att
men att vi anspråktar så lite mark som möjligt. Vi bygger tätt och vi ser också till att skapa nya naturvärden där vi finns och också tillgängliggöra dem för människor på ett helt annat sätt än vad de är tillgängliga idag. Då. Ja, men vad spännande. Det ska bli intressant att följa Uppsalas tillväxt tycker jag. Tack snälla Christian för att du kom. Tack så mycket. Tack. Ja du Emma, det känns som jag har lite bättre koll på Uppsala än på min egen hemkommun nu. Eller vad känner du? Ja, definitivt. Jag tror jag ska åka hem och börja ställa lite frågor. Bra plan. Jag vill ju att Karlstad, alltså min hemkommun, ska ge Uppsala en match när det gäller titeln Årets klimatkommun. Du tänker så. Eller jag vill framförallt att Karlstad ska ge, eller varje stad ska ge klimatet en match i första hand såklart. Men Uppsalaborna har ju helt klart ett försprång. Och jag hoppas faktiskt att alla som tittar tar chansen att faktiskt förvalta det också. Och den här klimatveckan blir ju startskottet för en rekordsnabb omställning, hoppas jag. Och där alla engagerar sig i järnet. Ja, för grejen är ju det med utsläpp och utsläppsminskningar. Alltså, klimatkrisen känner ju varken av nationsgränser eller kommungränser. Alla måste hugga i, annars drabbas vi alla av det också. Och som vi sa från början så, ska vi säga det igen, så på den här sajten så kommer det finnas det kommer ligga massor av bra material som en kunskapsbank helt enkelt. Och jag hoppas den här sajten slår klickrekord. Jag kommer vara med och bidra. Helt klart, jag med. Och sen så ska vi faktiskt passa på att tipsa om en bok som vi har skrivit som heter Gör skillnad från klimatångest till handlingskraft, som vi har skrivit med vår medgrundare i Klimatklubben, Johanna Leiman, som heter Nilsson när vi skrev boken, ska vi säga. Och den boken är faktiskt en väldigt bra utgångspunkt om man vill hugga i. För det bästa sättet att dämpa sin klimatångest är ju faktiskt att känna att man bidrar till att lösa det här, eller hur? Ja, precis. Och vi har ju också ett annat bokprojekt som heter Klimatasken. Stora förändringar i litet format som jag också vill tipsa om. För det är en väldigt bra verktyg. Inte minst en bok som heter 1-tonsdieten. Alltså vi ska ju ner till 1 ton. Och det är en fyllibok som hjälper en att sänka sina utsläpp under ett år. En annan favorit är ju vår svar på talbok som heter Men Kina då. Som man kan ha i bakfickan ifall klimatdiskussionerna viner hett om öronen. Och så måste vi förstås tipsa om Klimatklubben också. Framförallt kanske vår stora Facebookgrupp som har över 22 000 medlemmar som varje dag diskuterar och engagerar sig på olika vis. Där kan man haka på. Men sen så finns det ju faktiskt en lokalklubb här också. En Klimatklubben Uppsala finns här. Och det är ju det perfekta sättet att faktiskt engagera sig lokalt och vara med och påverka vad som händer i kommunen till exempel. Så det tycker jag man ska göra. Och det är ju, framförallt måste vi följa upp det här. Uppsala ska minska sina utsläpp med 10-14% varje år. Det gäller ju att trycka på så det faktiskt händer. Precis. Stort tack för oss. Det har varit väldigt spännande. Jag har lärt mig otroligt mycket om Uppsala och jag vill fortfarande bo här. Ja, det blir svårt att få med familjen på det kanske. Men det har varit underbart att lajva Uppsalabor för en stund måste jag säga. Och vi kommer gärna tillbaka. Ja, det gör vi verkligen. Och låt bästa klimatkommun vinna för allas skull.